je. Pest en in hoeden. Dat is mijn stoer. Kolawaas, ik kwam stuurt. En hij is zo'n shock. Oh, die daar. En maar zo over. Dan is shock gezien. Was die er niet komen. Han vill inte vara med på bild. Det är du som är stjärnan. Just det. Det är du. Men kom igen nu. Du får vad du vill. Du kan få räko. Ja, du kan få räko. Räko gillar du. Jag vet att du gillar räko. Eller? Okej, två räkor. Två räkor. Du kan få två räkor. Kanske en. En det blir bra. Så underligt. Nu är det så bäst än sig. Säg hej då.